som såg detta hända i den andra halvleken när bollen går utanför när Dennis Kosica testar med ett skott. Det var ju Jönköping som inledde den andra halvleken på ett väldigt vasst sätt och skapade möjligheter som här för Tommy Thelin. Och då gör Andreas Andersson en jättefin räddning också i samband med den möjligheten för Thelin, kaptenen i Jönköping. Mer från gästernas sida när Fredrik Fendrich nickar. Andreas Andersson klarar. Och i det här läget så var det faktiskt Andreas Andersson som höll Gävle kvar i matchen med ett par fina räddningar. Mer ifrån Jönköpings sida när bollen så småningom går fram till Per Eriksson. Fredrik Fendrich, fina inspel och nicken i mål fram till seger för J Södra i den.